En fredagshatt och en fredagslevin. En modell 124 från 1959. Så den är lite yngre än den förra 124. Men den här... Ja, en pojk som leker här lite. Det är ju fredag på sätt. Men i alla fall, den här är i... Eller var, eller när jag la vantarna på den så var den i fint skick. Bortsett från att de behövde sätta om halsen och stallet här då. Men det var inga konstigheter. Invändigt så var den jättefin i ribbor och ingen hade släppt. Och det var bara lite här på baksidan som hade släppt upp lite, så det petade in lite lim. Den här har ju kvar den vanliga original leather bracingen. Jag gjorde ju en som jag konverterade, för den var ju mycket sämre skick än vad den här var i. Och den fick jag X-bracing då. Det skulle vara kul att testa, men testa menar ju att jämföra den här med leather bracing med samma modell som har X-bracing. Men jag har inte kvar den gitarren, så det känns inte så att man kan få något bra. Men man kan ju lyssna i alla fall på och skapa en egen uppfattning om hur det skiljer. Jag tycker att den här är lite twangigare. Den passar lite mer kanske till blues och fingerpicking blues och så vidare. Ah, vi lyssnar på lite klipp.